Ja. Hej och välkomna till tisdagen. Jo, äntligen var tisdagen igen. Ja. Jag förstår att det är många som har satt och väntat på mig. Ja. Det var trevligt med tisdagen. Ja. Och nu var det några avsnitt sen jag sa det. Men nu vill jag säga det igen, ja. Att jag kan inte nog säga hur mycket jag älskar den här bilen. Nej. Det är så fint. Ja. Ja. Jag brydde dig. Du har väl det där med brid igen, så jag undrar om jag har övat tillräckligt på brid. Ja, jag har redan träffat på folk jag är ute på bilen, så hejer jag på mig och så säger de brid! Brid! Det blir som vi på något sätt. Det blir som vi. Ett eget litet lökrop vi har. Ja, brid. Ja. Det kommer tala ord och sen, men det är ett riktigt ord. Jag ska förklara det sen, men först ska jag berätta. Körken och jag var ute på det. Jag har undersökt lite. Jag har undersökt lite vad tittar på möjligheten att börja idrottsträna i den här byn. Ja, och eftersom varken kyrkan jag eller begriper oss på banden, så om vi tittar lite på möjligheten att träna idrott istället. Att de är tvungna att göra det alla utomhus, för kärken luktar så illa, han sa. Ja. Han minns inte, han har tvättat för sig. Ja. Men på vintersportaktivitetssidan så då kan man väl kasta en annan snöboll då, tänkte vi. Ja. Och så går man och släktforskar lite. Ja. Och du sa, har vi kommit fram till ett annat ord som de har i den här byn. ni behöver inte lära er det. Nej. Men jag tänkte bara presentera det ändå. Så, på vanlig svenska så säger man vadå då? Varför då? Säger man. Men i den här byn så säger man något annat. jag ber om ursäkt att jag rev lös lite ur halsen. Ja, det var väl en och annan groda. Ja. I den här byn så säger man, när man ska säga varför då? Då säger man, vadå det? Ja. Man får gärna ha lite hårt händer när man säger, vadå det? Ja. Vadå det? Då stavas på det här viset. Här ser man hur det stavas, vet du. Här. Vadå? E-U-D-A. Vadå? Och så kan man kan lägga till ett frågetecken efteråt här när man vill. Så skriva dit ett frågetecken. Ja. En liten krok där med.
Alltså, nu syns det bättre. Vedude. Ja, och på det där viset språkar vi den här byn. Ja.